Hejsan, välkomna till den här presskonferensen. Jag är här för att jag vill avslöja vem som har vunnit Sveriges bästa pizza. I det här avsnittet ska jag äntligen få resa ut genom landet i jakten på Sveriges bästa pizza. Vi ska träffa människor som vigt sina liv åt att skapa perfektion och förädla, förfina och förändra världens kanske mest populära rätt, pizzan. Pizza är bästa mat i världen. Från Stockholm till Falkenberg och från Svennepizzan till Klassikerpizzan. Idag ska vi ta reda på vilken av Sveriges 3500 pizzerior som är den allra bästa. Och vi börjar i Stockholm. Här finns nämligen Menomale som enligt många serverar den bästa pizzan i huvudstaden. Tricket? De lagar den på traditionellt vis. Och det är kanske inte så konstigt. Kockarna David och Nicolas kommer nämligen från Italien. Kan du stå här på Menomale med två riktigt italienska kockar? Riktigt italienska kockar. Describe your passion about pizza. It's a way to, you know, to eat. It's our tradition. When I make a pizza, I want to film my house, my world. When I was a child in my city. Why is Menomale one of the best pizza places in Sweden? Everything is like a fake. So yeah, okay. We try to be maybe real. How many times of the day do you think about pizza? Too much. I sleep with the pizza. I have a nightmare. I have a nightmare sometimes. You have pizza nightmares? Yes, of course. I'm just gonna leave for a while. Then you can just stand here and maybe speak a bit Italian so I get the Italian. Scream. Yeah, bye bye. Non capisce niente, quindi va bene. No, stronzo non è uno stronzo, però è alto. Mi mette in soggezione sto coso alto qua. Infatti, sì. Seduti la prossima volta all'intervista, perché così ci facciamo la figura dei nani. È vero. What are you guys saying? We are just saying that you are a good man. Yeah. Okay, Nicolas. Vi börjar med degen. We put water inside the dough machine. We start to mix flour and water. It's not very much yeast in if you compare it to the flour. Yeah, almost nothing. Yeah, you always do like this. Gesture. Show me your best hand gesture moves. Oh, I love ananas on the pizza. What are you saying? We should go. It's like this. That's salt, nothing special. Around 15 minutes. And now I stir inside here. You're showing your respect to the dough by like slapping every time. Nice, eh? It's like, nice. We put the time and date of every dough. So 48 hours. Let's go. It is warm. Woo! It's really strong. Yes, and you wake up. This is the. I have so much speed. I'm ready to make 500 pizza with you. Oh yeah, now. Tomato sauce. Mozzarella. Listen, this is the original one. It's margherita. Grazie. This make Italian, isn't it? So, yeah. It really smells pizza. Basil and olive oil. Olive oil. That's it. So we take the pizza, we put on the plate. Leave it. Oh! Can we make that in slow-mo? And there we go. How come pizza? Your pizza is perfect. When you thinking you arrive, you have to learn again. Because you can never do a pizza perfect. Yes. Va bene così. Va bene così. Che cazzo stai dicendo? Arrivederci. Okej, okay, Enzo. Enzo. Med Zeta. Med Zeta. Yeah. Ska vi ta varsin bit allihopa? Mm. Pizza är bästa mat i världen. Och degen är ju inte som klassiska svenska pizzor. Det här är ju någonting annat. Det måste vara riktiga ingredienser från Italien. Vet du vad det enda jag saknar på den här pizzan är? Ananas. Och curry. Inte här i alla fall. De kommer att döda mig. När jag säger pizza, vad betyder det för dig? Pizza. Det betyder att vara tillsammans med kompisar. Dricka lite vin, snacka lite, ut på kvällen. Det,
Det är någonting som kaffe, Italien. Jag såg innan din frukost. Det var en espresso och en cig. Jo, det är inte bra med cig, men... Det känns väldigt italiensk. Du har min respekt för detta. När du är arg, när du kör bil i trafiken och blir arg, hur låter det då? Jag kan inte säga vad jag säger, men jag kan göra så där. Du kan det då? Det är, che cazzo fai? Cazzo fai? Che cazzo fai? Vad fan gör du? Men jag tar buss. Jag kommer på jobbet. Så jag blir inte arg alls. Det är så härligt att lyssna på dig. Du har så bra röst. Du har verkligen bra röst. Du har bra bas i rösten. Jag skulle vilja ta med dig en liten väska och bara få höra dig prata resten av mitt liv. På riktigt. Kan du därmed säga så här. Sen åkte Mauri vidare i jakten på Sveriges bästa pizza. Dopo Mauri andato a caccia della migliore pizza. Jag tror att det blir svårt för mig att säga det där, inser jag nu. Det här var fantastiskt. Du har varit fantastisk. Grazie. Jag tycker om ditt skratt också. Ditt skratt är jättebra. Jag tycker om mycket mer. Lite för mycket kanske. Nej, det blir bra. Vi är på väg till nästa pizzeria och jag tänkte ta tillfället i akt och berätta att det här klippet är i samarbete med Mastercard. Det är tack vare sådana kompisar som jag kan resa runt så här i Sverige och testa pizza. Och Mastercard hade en liten logga som de flesta har så här på sina bankkort. Och den innebär att du på ett snabbt och smidigt och säkert sätt kan betala på internet. Och eftersom det är så smidigt att betala med Mastercard tänkte jag bara visa en snabbis hur det kan gå till. Nu gör jag till exempel ett avsnitt om pizza, så jag tänker att om vi stannar vid den här, sen går jag in på Foodora och väljer en pizzeria i närheten. Sen så väljer jag en pizza och fyller i mina Mastercard-uppgifter och trycker på spara. Sen beställer jag pizzan här nere och nu är pizzan på väg. Det är ett säkert sätt att betala på och nästa gång behöver jag hålla på och mecka med siffrorna igen. Dessutom får man 75 kronor rabatt på Foodora andra gången man betalar med sitt Mastercard. Om du kollar beskrivningen här nedanför så får du all info. Nu kommer pizza! Pizza. Tack så hemskt mycket. Jag har fått nu pizza, nu åker vi vidare. Det var dags för nästa besök och vi styrde kosan mot Norrköping. Där ligger pizzeria Maestro som under 2019 blev utsett till Sveriges bästa pizzeria av Foodora. Inget ställe har fått högre betyg av kunderna och jag blev nyfiken på hur man lyckats med det. Så där står Gassan, mitt på ljusandan i t-shirt. Vad gör du här? Ta lite bilder, filmer med dig. När man tittar på kundnöjdhet så är ni Sveriges bästa pizzeria. När man blir bäst i Sverige, då är det... Det är stort. Faktiskt, det har varit stort med hjärtat. Var det? Ja, faktiskt. Var det, blev du lite gråtmynt? Ja, det är exakt. Är det lite tårar jag ser när du pratar om det? Det är lite kallt så kanske. En sak jag tänker på, det känns som du har liksom Sveriges kanske mysigaste skratt. Så. Där kom det igen. Jag är lite nyfiken nu. Vad tjänar man som pizzabagare? Jag är en riktigt bra pizzabagare. Jag tjänar runt 35. Vad tjänar du? Jag tjänar 54 000. Kul att prata med dig i alla fall. Som mina barn som har berättat ganska mycket att fan, du ska träffa Mauri. Det är det bästa som finns i livet. Så. Ja, faktiskt. Att det är det bästa. Vilken besvikelse det måste ha varit hittills. Ska vi gå in? Okej. Okay. Välkommen. Tack. Varsågod. Okej, Gassan. Nu vill jag att du... Visa mig varför ni är en av Sveriges bästa pizzerior. Okej, okay. Det är klassiskt. Kan vi få se ett litet kast, eller? Kastat kan vi göra. Jajamän. Det går lite snabbare ibland också, när man har mycket att göra. Är det så? När det inte står någon idiot och tittar på? Ja, det blir faktiskt lite skönare så man jobbar lite. Vi måste köra tomatsås. Mozzarellaost. Pressat vitlök. Hur länge skulle jag överleva där inne? En minut. Har jag en minut i mig där inne, tror du? Jag tror inte mer. Jag blir solbränd i 17 grader i mars. Hur ska jag klara en minut i 110? Jag tror inte också. Vad tycker du är en lagom temperatur i livet generellt? Jag bor där borta i Syrien och så. Borta ibland 40-45 grader. Så man klarar sig ibland. Det är livet, inte bara pengar. Nej, det är kul att man har så mycket att göra. Sveriges mest filosofiska pizzabagare. Livet är mer än bara pengar. Här har vi lite parmaskinka. Broccolasallad. Soltorkade tomater. Det är gott faktiskt. Och det var det. Smaklig måltid. Smaklig måltid på dig själv. Vad känner du när du ser den? Men den här svensk pizzan är den godaste som jag har ätit faktiskt.
Är det gott? Mm. Kul att höra. Man ser på dig att du blir väldigt glad att jag tyckte den var god. Man blir glad. Men det känns som att du liksom har vikt ditt liv åt pizza. Var det därför Gud skapade det? Jag tror det. Finns det någonting i världen du tycker är godare än en bra pizza? En bra schnitzel? Nej, pizza är godare. Köttbullar? Nej. Pasta? Nej. Kyckling? Ibland. Pommes frites? Nej. Soppor? Nej. Risotto? Inte för mig i alla fall. Hamburgare? Inte alltid. Thai-mat? Det är gott. Är det godare? Nej, men det är gott. Du låter så snäll när du säger saker. Okay. Du låter hela tiden väldigt snäll. Som du säger, men Mauri, din dumma jävel. Om du säger det. Mauri, du är dum. Mauri, du är... Det går inte. Jag kan inte vara taskig. Nej, jag tror inte. Nej, det låter inte taskigt. Nej, det skulle inte. Sveriges mest behagliga pizzabagare. Tack så jättemycket för maten. Tack själv. Nu fortsätter vår resa. Tack. Tack. Tack själv. Sista staden att besöka i vår lilla pizzaresa blir Falkenberg. Här ligger nämligen lilla Napoli som prisats i internationella sammanhang som en av världens bästa pizzerior utanför Italien. De är nästan aldrig med i tv och tidningar, men efter ungefär 10 samtal och 20 sms lyckades jag övertala dem om att få komma på besök. Alltså jag har fått tjata i en månad. Ni vill inte ha mig här. Nej, från början. Men det är ju den generella inställningen till allt. Journalister och hit och dit. Ni hatar mig. Nej, ja. Ja, men det är några journalister har nog fått åka hem härifrån. Va? På riktigt? Nej, men det har inte varit seriöst eller så. Skämtar du eller? Förstår du hur rädd jag blir? Nej. En sak jag har svårt att placera. Det är om du är jättepretentiös eller inte pretentiös alls. Jag får så dubbla signaler hela tiden. Vad är du? Nej, jag vet inte. Jag har varit på riktigt jävla dåligt humör idag för att pizzan var dålig. Det var någon som sjabblade lite innan. Hur lyckligt i livet är baseras på hur bra pizzan är för dagen. Det var så det. Vad är det för pizza ni gör här? Det vi gör här är napolitansk pizza. Den här speciella stilen att pizzan är så mjuk. Det finns nog ingen pizzeria i hela världen tror jag som gör den här stilen av pizza. Vi har provat att baka precis alla stilar här. Jag tycker det är så jävla bjussigt av er att sitta i flera år, experimentera och sen ge oss en så otroligt god pizza. Det är ju supersnällt gjort av er. Ja, absolut. Men det viktigaste är att vi tycker den är bra. Egentligen, ska jag vara ärlig så... Skiter du vad jag tycker? Nej, ja, faktiskt. Tackar. Här är degjäveln. Det känns som att du föraktar din egen mat. Du svär åt den, du slänger saker. Ja, det är klart. Du var ju nära nu på att vilja avbryta inspelningen för att du inte är nöjd med degen idag. Ja, degen idag är inte bra. Det är därför den här pizzan kommer att bli skitdålig. Upp med hakan, Ville. Jag är säker på att det kommer bli jättegott. Ni kommer inte fatta det, men jag ser ju att det är dåligt. Du är verkligen... Känner mig istället förnedrad i ditt sällskap. Degjäveln. Tomatsås som vi bara handkrossar. Sen lägger jag basilika. Varje vecka så gör vi egen mozzarella själva. Pecorino och parmesano. Och så olivolja. That's it. Det är en margarita. Du är verkligen på jakt efter perfektion. Ja, men det är ju det som är... Du är besatt av det. Det är ju inte hälsosamt nästan. Du mår ju inte bra av det. Ja, men jag kan ju testa att få in den här skiten, men den är ju inte... Vad kallade du den? Skiten. Ja, nu var vi där igen, Ville. Fan. Sen åker den upp på spaden. Och så in med den. Det är inte riktigt bra. Vad känner du för pizza just nu? Nico skulle aldrig någonsin försöka den här. Den ser ju jättefin ut. Får jag smaka en bit? Nej. Snälla, får jag en liten bit? Kalle, bra. Nej. Nej, det där är bara kattis. Det vi ser här, alltså, det här är en man som inte mår bra. Nu gör jag en ny pizza. Vissa människor drivs av ångest. Jag har nog aldrig sett ett så tydligt exempel på dem som du. Ja, bra analyserat. Det måste vara 10 pizzor som rök. Det viktigaste med pizzan är ju botten. Den får inte vara svart. Den är så otroligt god. Hör du mig? Du. Ja, jag hör dig, men... Du har inte mött min blick sen jag tog min första tugga. Du vågar inte titta på mig. Det är världsklass. Tack. Du har svårt att ta beröm, säger jag det. Ja, absolut. Det gillar jag inte. Jättegott. Ja, tack. Förlåt.
Det är svårt att prata pizza med mig. En person som jag blivit väldigt nyfiken på är killen där i hörnet. Det är en kille som heter Matteo. Han uttrycker aldrig känslor i ansiktet. Ja, han är en napoletanare, men ändå väldigt apatisk. Så. Mitt mål idag blir att se ett litet leende på den här. Ja, det får du. I saw you at the oven, yeah. And I was really impressed because your face never expressed anything. You were just like this. Yeah. I love pizza, and I love to work here. What do you think? Now we got a smile. It's a really good pizza. That's the way to make you smile, to give you a good pizza. Insikten om att en riktigt bra pizza kan få vem som helst att le får sätta punkt för min resa. Nu återstod bara en sak. Att utse Sveriges bästa pizza. Hejsan, välkomna till den här presskonferensen. Jag är här för att jag vill avslöja vem som har vunnit Sveriges bästa pizza. Jag skulle vilja kalla in kommunalrådet i kommunen. Välkommen upp, Per Svensson. Välkommen. Tack, tack. Känns fantastiskt. Vi har ju sedan länge varit duktiga på mat. Jag skulle vilja kalla in en representant från restaurangen som lagar Sveriges bästa pizza. Och då välkomnar jag upp Mattia. Ja, damer och herrar. Tell me, how does it feel? I feel good. Det här, mina damer och herrar, är alltså Sveriges bästa pizza. Ja. Jättebra och hedrande och kul att vi vinner en tävling. Tror jag att alla svenskar har en relation till sin pizza den där söndagen när man känner sig lite trött i huvudet. Och den där pizzan är ju inte bara en hungersläckare utan det är också kultur. Att vi i Falkenberg lyckas göra den bästa pizzan är inte bara en fantastisk prestation utan det är faktiskt också en kulturgärning. Just one thing. Yeah. You can't feel the smell that we are feeling. Yeah. Of yeah. A good bit. Yeah. Och så hade vi till sist en vinnare. Lilla Napoli och visionären Ville, driven av lika delar passion och självhat och som med sin jakt på perfektion lyser upp tillvaron i en liten stad i sydvästra Sverige. Underbara Falkenberg där ett kommunalråd låser upp kommunhuset en söndagkväll och håller presskonferens med en youtuber och en italienare som bott i Sverige i en vecka. Det, mina vänner, är en stad man vill bo i. Sist men inte minst, kan man få smaka på pizzan då? Ja, det var gott. Det var gott. Congratulations. Grattis.